Joakim är inne på en sida där man kan skriva vad man tycker om olika böcker. Han tycker mycket om boken Bröderna Lejonhjärtat och skriver det på sajten. Nästa gång han loggar in har någon som heter Annie kommenterat hans inlägg. Hon skriver att det bara är Mesar som gillar boken Bröderna Lejonhjärtat. Joakim blir ledsen och skriver det på sajten. Snabbt får han ett svar från Annie. Hon skriver förlåt att hon inte menade. Är det lättare att råka skriva taskiga saker än att säga dem till någon? Vad kan vara bra att tänka på innan man skriver om en annan person?